Hej på er! Jag heter Christian Olsson och vi ska ta och prata den tredje modulen här i kursen idag. Den här tredje modulen i kursen handlar om kontroller och händelser och vi ska prata lite grann om hur man sätter lite stil och fason på sina Silverlight-applikationer här framåt slutet också. I Silverlight då så har vi precis som de flesta andra framework som Microsoft tillverkar naturligtvis stöd för att kunna hantera events och händelser av olika slag. Det här är ju någonting som vi har sett i alla frameworks som har kommit från Microsoft, har det förklarliga skälet att det är en av de här grundpelarna som vi verkligen behöver i ett framework. I Silverlight funkar det som så att det finns två olika sorters händelser som kan inträffa. Antingen så kan vi ha en knapp till exempel och vi kan också ha en bild till exempel. I det första fallet här så kanske vi har en bild så att säga. Bilden är ju egentligen inget som vi kan klicka på, den har ingen click property. Så det som då händer är att om vi då klickar på en bild till exempel i Silverlight så ser då objektmodellen bakom Silverlight till att spåra den här händelsen och ta reda på vilken händelse som inträffade så att säga. Managed events kallas även det där. Den andra varianten av händelser det är till exempel när vi har en knapp som har en property som heter klick till exempel och vi klickar på den här knappen och det som då exekveras är någon slags JavaScript-kod eller någon C-sharp-kod eller vad är det nu för programspråk som ligger bakom i vårt Silverlight-projekt. Dagens pass kommer att gå till på det sättet att jag gör helt enkelt lite olika saker och sen så förklarar jag vad det är för något jag håller på att göra. Vi börjar med den absolut första grejen. Första saken vi ska titta på det är det enkla fallet av händelser. Vi kallar dem för XAML events. En XAML event innebär helt enkelt att vi till exempel skapar oss en knapp och sen så ska vi då skapa oss en lyssnare, det vill säga en funktion som tar hand om vad det är som händer när man trycker på den här knappen. Vi tar väl och börjar va? Fyrar igång Silverlight, create project och så skapar vi ett projekt som vi kallar för 1 XAML event. Den är av typen Silverlight application i vanlig ordning och vi trycker på OK-rutan för att starta igång det där projektet. Så, det vi då önskar att göra här i vår Visual Studio Editor är att skapa en liten layout och i den här layouten så kan vi sedan lägga till lite saker. En grid layout funkar bra för den här lilla övningen och för att vi ska se lite tydligare vad det är som händer så slår vi på Show Grid Lines så vi får ett utseende på skärmen också så vi kan se vad som händer. Vi börjar med att skapa oss tre stycken rader i det här. Raderna ska vara 70 pixlar höga allihopa. Jag skulle nu, som ni säkerligen vet, kunna avsluta den här taggen jag just skrev med en sluttagg. Vilket då skulle innebära att jag får en slash row definition på slutet här. Precis som i vanlig XHTML så kan jag avsluta taggen på det där gamla vanliga sättet också. Tre stycken rader ska vi ha. De här raderna ska vara 70 höga och den sista raden ska ta upp resterande platsen på skärmen. Då säger vi som bekant att höjden ska vara stjärna på den där. Height är lika med star. Det är ett sätt att uttrycka det här på. Vi kommer att se att ibland så skriver man helt enkelt så där.
Det där är ett annat sätt för att uttrycka att höjden är resterande delen av skärmen. Men jag tycker att det brukar vara snyggare att skriva ut det. Härnäst så ska vi göra ett par kolumner också. Jag vill ha en grid, column definitions alltså. Mina kolumner, jag vill ha en kolumn som är 150 bred. Det vill säga en vidd på 150. Och sen ska den andra kolumnen ta upp resterande delen av skärmen. Och i vanlig ordning, jag kan antingen göra på det sättet för att skriva att det ska vara resterande delen av skärmen. Eller så kan jag säga att bredden på den ska vara stjärna. Så där, nu har vi då skapat oss ett litet grid. Och Ctrl F5 så kan vi titta på hur vårt grid ser ut. Så där. Ser mycket vackert ut. Dags att placera lite saker i det där gridet tycker jag. Det jag vill ha i den här till att börja med är en knapp. Den här knappen vill jag ska hamna i den första rutan. Den ska vara 125 pixlar bred. Och höjden på den ska vara 35 pixlar. På knappen ska det stå XAML event. Därför att det är precis det som den här knappen ska göra, så att säga. Den här knappen ska vara en XAML event. En XAML event kan man ju koppla till någon slags funktion vad det lider. Så det vi gör är att vi lägger till klickfunktionalitet på den här och kallar den här för en button klick till exempel. Det som ska hända när man trycker på den här knappen är att en textblock ska ändra sin text. Så vi tar väl och skapar ett textblock som vi fyller med texten klicka på XAML-knappen. Eftersom den här textblockrutan ska landa i kolumnen till höger, det vill säga kolumn nummer 1, så får jag vara vänlig att berätta att den här ska vara just i kolumn nummer 1. Anledningen till att jag inte berättade det på den övre raden här där det står button är att om man inte skriver någonting så förväntas det att det landar i grid 0, kolumn 0. Textblocket, där skrev vi inte vilken row det skulle vara i därför att vi förutsätter att den ska vara i row nummer 0. Däremot, grid column måste vi berätta, annars hade den kommit i samma cell som knappen hade gjort, det vill säga button. Och textblocken hade båda två landat i 0,0 så att säga. Så, där har vi all XAML code som vi behöver för det där. Ctrl F5 för att testa. Anledningen till att jag gick fel var att jag inte har skrivit funktionen buttonklicka nu. För att lägga till den funktionaliteten högerklickar vi och säger Navigate to Event Handler. Det som då öppnas är mainpage.xaml.cs. Det är alltså den C-sharp-källkod som används för att berätta vad det är som ska hända när vi trycker på den här knappen. Det jag vill ska hända är att texten på det här textblocket ska ändra sig. För att kunna referera till det här textblocket så behöver jag naturligtvis ett namn på den. Jag säger x colon name är lika med, vi kan väl kalla den för txt xaml event till exempel. Nu har den textrutan ett namn så nu kan vi relatera till den. När vi ändå är igång så kan vi väl ta och placera den lite tjusigare också. Horizontal och vertical alignment sätter vi till center så vi får den ungefär där vi vill ha den. Nu har vi då skapat oss en knapp och en textbox. Textboxen kan vi nu relatera till. T
TXT XAML event heter den. Och det är just den som vi vill åt här. TXT XAML event. Det tar en liten stund för Visual Studio att förstå sig på alla nya komponenter man har skrivit i den. Av den anledningen så kunde inte Visual Studio föreslå namnet TXT XAML event för mig. Men när det är dags att köra, då kommer den att ha hittat det. Det vi vill åt är den här propertyn text, och det vi vill skriva in är en ny text. Bra klickat av dig, kan vi skriva in på den här texten. Så, nu borde vi ha någonting som fungerar, så det är dags att provköra. Kontroll F5. Vi ser att vi har fått en grid layout och vi har en knapp som heter XAML event. Och texten här borta lyder klicka på XAML-knappen, och en sån uppmaning är ju illa att missa, så vi klickar på knappen och ser att texten här ändrar sig. Anledningen till att den ändrar sig var att vi använde oss av en sån här hanterare för att ta reda på vad det är som ska inträffa när vi trycker på den där knappen. Det där avslutar den första lilla övningen här idag, så vi hoppar vidare med nästa. Tack för mig!